Global FPS här och idag så har jag precis, eller ja, vad ska man säga? Det är inte live det här klippet, eller ja, det jag spelar in. Det är inte live commentary. Jag skulle bara visa att som ni såg där i videon så var det en Corno som hade fastnat i mellan två träd. Så då ställde jag mig på stenen där som ni ser bakom och sköt typ så här. Jag tror att det var typ 300 stenar i huvudet på den där eller något. Så att nu håller jag på att tämja den. Och bakom så fastnade en, jag vet inte säker på vad den heter egentligen, men det är typ en sköldpadda. Och den var precis bakom och ja, den hade också fastnat. Så då valde jag att bara tämja den. Men nu är jag bara, som ni ser, på jakt efter narco berries. Så att jag kan få den här kornen att sova, så att jag kan tämja den. För det är inte så kul att om den skulle vakna upp. Så jag kommer göra en liten snabbspolning här. När ni får se när jag typ samlar upp lite bär. Det kanske inte är jättekul, men ja. Så den här videon kommer inte vara, inte så lång i alla fall. Men ja. Vi ses när jag har samlat lite bär.